Ja, idag blir det ett vinavsnitt. Det kommer inte handla om vin, men jag tänker dricka ett glas vin under tiden som jag spelar in det här. Officiellt så är jag på en ölfri period här nu. Jag dricker varken öl eller läsk för jag skulle gå ner i vikt. Men jag har skrivit ett papper här vad jag ska undvika för någonting. Och vin står faktiskt inte med där. Och jag har inte druckit varken öl eller vin på 2 månader och inte läsk heller. Men nu så tänkte jag att nu ska du ta ett glas vin och så kanske den här episoden blir mindre tråkig än den förra som var ett väldigt rabblande om dokument som Edward Snowden hade läckt till The Guardian. Det ena efter det andra och datum och namn på dokument och förkortningar. Så jag tror att det var nog ganska tungt att lyssna på. Därför så hoppas jag att det här avsnittet blir lättare att lyssna på. Så kom jag på att jag faktiskt aldrig introducerade mig själv i förra avsnittet. Mitt namn är Albert Veli och jag jobbar inte med IT-säkerhet. Jag är en vanlig programmerare som sitter och ibland skriver program, men för det mesta bara letar efter buggar, fixar buggar, skriver buggrapporter och gör automattester och sådana jordnära saker. Det här med IT-säkerhet är bara en hobby för mig, ett litet intresse. Och då särskilt så är jag intresserad av kryptering och kryptografi. Jag har ju egentligen aldrig lyssnat på podcast, däremot har jag lyssnat mycket på radion. Framförallt på radiokanalen P1, där det går många intressanta program. Men så av en slump så ramlade jag över den här podcasten som heter Säkerhetspodcasten. Av en person med Twitternamnet Johan Websäck och det är några till med. Någon som har Twitter, nicknamnet Blaufish och några till. Jag tror de jobbar på Omega Point i alla fall, några stycken av dem. En som heter Jesper som brukar skämta ganska mycket. I alla fall, det var en väldigt bra podcast och sen när jag lyssnade på den så tänkte jag, ja det här var ju intressant. Jag kanske kan prova att göra en egen podcast, se vad som händer. Men de här personerna i säkerhetspodcasten, de jobbar ju med IT-säkerhet, det gör inte jag. Jag är bara en privatperson som har IT-säkerhet lite grann som en hobby då. Och som jag har lärt mig helt på fritiden. Så att, och den här podcasten kommer inte handla om IT-säkerhet bara. Jag kommer kanske prata om det ibland, men jag kommer prata om andra saker också. Hur som helst, och jag kan inte garantera att det kommer komma ut nya episoder varje fredag eller något sånt där, utan de kommer när jag känner för att spela in ett avsnitt. Och förhoppningsvis ska jag försöka i alla fall släppa ett avsnitt i månaden, eller i alla fall ett avsnitt varannan månad, minst. Ibland så kanske det kommer 2 avsnitt på raken inom en vecka om jag känner mig inspirerad. Det får vi se. Hur som helst, man ska berätta om mig själv. Jag började hålla på med datorer. Det började med mitt första tv-spelet som jag fick 1980. Då jag alltså var 9 år gammal och skulle fylla 10. Och det var ju fantastiskt. Jag tar det 2600. Det var en helt ny värld som öppnade. Så jag var aldrig särskilt förtjust att vara ute och leka med kompisar och spela fotboll och sånt där. Utan när jag fick det tv-spelet så var det... Då kände jag att det här var liksom... mitt territorium. Då kände jag mig hemma som fisken i vattnet. Och sen när jag fick min första dator så direkt ZX Spectrum så följde det med en fantastisk programmeringsmanual för Basic som var ett inbyggt programmeringsspråk i Spectrumen. Och jag fattade direkt med programmering. Jag förstod direkt att det var min grej. Och sen så min bekant, min mamma, jobbade som programmerare. Otroligt märkligt sammanträffande. Det var inte många som programmerade på den tiden. Men han jobbade som programmerare på ett företag som heter ASEA. Och skrev massa programkod. Och han hittade en programmeringshandbok för ZX Spectrum. Men inte i Basic utan i Assembler. Alltså en programmeringshandbok för Z80 Assembler. Som var processorn som satt i Spectrumen. Och jag lärde mig också Z80 Assembler. Så både Basic och Assembler liksom, det var mina 2 första programmeringsspråk. Och sen så fortsatte jag att programmera. Jag gjorde små spel och sånt där. Men det var väl ingenting speciellt. Men det var ändå små spel. Och sen när jag blev vuxen så gick jag på datateknikprogrammet på högskolan. Och blev en riktig programmerare. Och kom ut i arbetslivet och började programmera. På den vägen är det. Och så var jag ju på högskolan som jag kom i kontakt med datasäkerhet för första gången. 1993 var jag ute på internet första gången och skickade mitt första e-postmeddelande. Och en av de första sidorna jag hittade på var FRAC, som var en elektronisk
ett elektroniskt fanzin av hackers, riktat till hackers. Och det handlar om olika metoder att göra saker med datorer som datorerna kanske inte var tänkta, kanske var tänkt att användas från början. Så jag kommer bland annat ihåg, jag läste en artikel direkt när Frack kom ut, jag gick på högskolan då, som hette Smashing the Stack for Fun and Profit. Och det var ju en legendarisk artikel sen som förändrade hela IT-världen egentligen. Som skapade den här buffer overflow-attacken som sen under många, många år, över ett decennium, var liksom den absolut dominerande attacken. Långt före SQL injection-attacken och sånt som är modernt nu för tiden. Men buffer overflows var ju det som dominerade internet under många, många, många år. Ja, hur som helst har jag hängt med då på fritiden. Och mitt andra stora intresse är väl musiken då. Så jag är väl inte som många andra i en sån här dataprogrammerare och hacker, så inte lyssnat så mycket på elektronisk musik, utan mer på punk och hårdrock och metal framförallt då. Men även haft lite andra perioder, jag lyssnat på mer på progmusik och 70-talsrock, så ja, typiskt Black Sabbath, Iron Maiden, Judas Priest, Accept, Dio, Manowar, Rainbow, Led Zeppelin och ja, alla de här banden. Motörhead var under en ganska lång tid mitt favoritband, och särskilt Motörheads tidiga skivor med Fast Eddie Clark. Och jag började ju spela gitarr själv också. Alltså inte bra, så superduktig, men ändå liksom halvbra i alla fall. Och jag spelade med en massa garageband och studentorkestern, och både på gymnasiet och på högskolan. Ja, och i några coverband och lite sånt där. Och jag har även ett hemligt musikprojekt där alla som är med spelar under alias. Så det är ingen som egentligen vet vilka som är medlemmarna i det bandet, men jag är ett av dem. Vi har inte gett ut någon skiva, men det finns på Spotify. Men jag kan tyvärr inte tala om någonting mer. Och bara för att bevisa att jag inte pratar stunt, så tänker jag nu spela gitarr. Och det här kommer nog inte inträffa i så många andra avsnitt. Jag har min dotter är 8 år gammal. Det är en leksaksgitarr. Och jag kommer spela en cirkuslåt på en leksaksgitarr. Är ni med? Japp. Ja, det blir verkligen mindre tråkigt när man dricker vin. Ja, planen för dagens avsnitt var i alla fall att improvisera lite grann. Prata lite grann om den här tävlingen, Chicago 3301, som det har varit skriverier om i media senaste tiden. Och sist men inte minst, att titta på Uppdrag granskning, som utlovar att bli ett episkt avsnitt ikväll. Det ska nämligen handla om Edward Snowden och hans dokument. Precis samma sak som jag pratade om i förra avsnittet. Vilken timing. Men först lite pausmusik. Ja, förra avsnittet handlade ju som sagt om Edward Snowden, och efter de här släppen som faktiskt har handlat om Sverige de senaste dagarna, så har det ju kommit en hel del reaktioner. Men ingen reaktion är så bra som från den här äldre förmågan. Lyssna här. Varför ska man spionera? Mycket märkligt vad som händer i världen idag. Ja, det är verkligen märkligt, men det är inte bara skoj, alltså, man kan ju försöka tänka lite på hur Ryssland reagerar också. Ja, i Sverige så kanske man tänker på Ryssland som har den elaka fienden ute i öst, men undrar hur liksom ryssarna tänker på Sverige egentligen. Lyssna på det här ryska bandet, intro till den här låten. Наш привет, наш респект, наш ПДР. Okej, okay, pojkar. Hjälp oss på båten. Ja. Det är så jävla. Ja, alltså är det så här som ryssarna ser på Sverige verkligen?
Att de ser på Sverige som vikingar som förr i tiden kom i hemska små båtar för att invadera Ryssland. Och att den här aggressiva tendensen hos svenskarna som fanns under vikingatiden, att det liksom ekar kvar genom generationerna, och att svenskarna fortfarande har någon slags latent hat mot Ryssland. Det sprids från rysk sida medvetet eller omedvetet uppgifter som är helt falska. Ukraina, det är grundfalskt påstående. Så fungerar inte frihandelsavtal. Och där är det viktigt att korrigera de medvetna eller omedvetna falska uppgifter som sprids från Moskva. Ja, han som pratade här, det var alltså Sveriges utrikesminister Carl Bildt. Och så där låter det gång efter annan va, när Carl Bildt uttalas om Ryssland. Det är angrepp och det är negativa kommentarer hela tiden va, om Ryssland. Och tänk om Bildt hade pratat så där om något annat land. Om Storbritannien eller Danmark eller Norge eller USA. Det hade blivit jätterubriker i tidningarna. Men på något sätt är det okej att uttala sig hatiskt mot Ryssland. Jag tycker vi ska hålla oss till frihet och sådär och inte spionera på andra länder. Det är som att skvallra och det kan skapa problem mellan Ryssland och Sverige helt enkelt. Så enligt mig så tycker jag att Sverige borde hålla sig utanför sådana där små tjafsiga grejer. Varför? Jag menar, Ryssland är ju ett av Sveriges närmaste grannländer. Och ja, en före detta stormakt som Sverige skulle kunna tjäna jättemycket på och ha goda relationer till och bra samarbete med. Ja, det är en stor exportmarknad, en stor importmarknad. Varför måste Bildt bråka med Ryssland? Det är en jätteintressant fråga. Och ja, jag vet inte svaret. Jag kan bara spekulera vad det kan bero på. Kanske är det så att Bildt lever kvar i någon sån här gammal föreställning om att det är viktigt att ha goda relationer till USA och att USA på något sätt kräver av Bildt att han ska skapa konflikter med Ryssland. Kasta in brandflackor med jämna mellanrum. Ja, som Bildt ju mycket riktigt gör också. Men vore det inte bättre om han satt Sveriges intressen i första rummet istället? Och tänkte på vad som är bra för Sverige. Och för Sveriges utrikespolitik och för Sveriges handel. Och för befolkningen som bor i Sverige. Men ja, Bildt får väl hålla på sådär bäst han vill. Bara inte skadar Sveriges intressen allt för mycket, så tänker inte jag protestera allt för högt heller. Det som jag egentligen tänkte prata om, det var en tävling som min kompis Klasse tipsade mig om, som heter Chicada 3301. Det var en väldigt märklig tävling. I vanliga fall så brukar det vara företag som arrangerar sådana hackertävlingar. Och den som vinner tävlingen får som pris att komma på anställningsintervju. Men den här tävlingen, den stack verkligen ut genom att dels så var den mycket svårare än alla andra tävlingar som jag egentligen någon har hört talas om. Det var många fler steg i att lösa problemen och de var mycket mer varierade och de var utspridda geografiskt över hela världen. Och så folk började liksom spekulera, vad är det som ligger bakom det här egentligen? Så det var ju jättemärkligt. Och än idag, trots att man har hållit tävlingen två gånger, både 2012 och 2013, så vet ingen vem som ligger bakom, vem som arrangerar det här. De som har vunnit tävlingen, både de som vann 2012 och de som vann 2013, har blivit tysta som muren. Ingen har sagt ett ljud. Efter de har vunnit så har de bara gått under jorden. Och det har ju liksom bara bidragit till att öka mystiken kring den här tävlingen. Chicada 3301. Det börjar med ett meddelande som postades på ett anonymt internetforum som heter 4chan. There is a message hidden in this image. Find it and it will lead you on the road to finding us. We look forward to meeting the few who will make it all the way through. Good luck. 3301. Och det var lite märkligt att folk började kolla på det och på slutet, om man började analysera den här bilden, så såg man att det var en ASCII-sträng som var bifogad på slutet av den här bilden som gav en ledtråd att man skulle gå och kika på en URL, alltså en annan adress på internet. Och gick man dit så kom man till en decoy. Whoops, just decoy this way. Looks like you can't guess how to get the message out. Men det här vilda spåret hade en mystisk formulering. Någonting med out och sen var det lite text som var någonting med guess.
Och outguess var sånt där verktyg som det ryktas att Al-Qaida användes en gång i tiden för att dölja meddelanden inuti bilder. Och gick man och laddade hem det gamla verktyget som ingen har uppdaterat sedan 2001, då kunde man faktiskt få fram ett meddelande ur den här bilden som gav en ledtråd hur man skulle komma vidare till nästa steg i tävlingen. Here is a book code. To find the book and more information, go to http://www.reddit.com/r/a2e7j6ic78h0j/. Och sen var det steg efter steg efter steg efter steg, och det var svårare och svårare. Jag kan bara nämna, bara för att tala om hur svårt det var. 2013, ett av stegen ledde till en URL, och när man följde den så kom man till en ISO-fil. Och man drog igång den här livesedeln till exempel i en virtual box eller en sån här emulator, eller brände det på en CD och båta datorn med den. Så kom man in i ett live-system, ett Linux live-system. Och inne i det här Linux live-systemet så fanns det en MP3-fil. Och folk analyserade och rev sitt hår och började och undra vad var det som var skumt med den här MP3-filen, och ingen hittade någonting. Till slut så började man kolla på andra delar av filsystemet på den här live-sedeln. Och i katalogen /tmp, som är en slaskkatalog, där bara ligger skräp, där hittade man en fil som var lika stor som den här MP3-filen. Så var det någon som kom på den briljanta idén att göra XOR mellan MP3-filen och den här slaskfilen i /tmp, och kaboom, resultatet mellan XOR mellan MP3-filen och slaskfilen blev en JPEG-fil. Helt otroligt. Och den här JPEG-filen sen var nästa ledtråd i tävlingen. Parable 1,595,277,641. Like the instar, tunneling to the surface. We must shed our own circumferences. Find the divinity within and emerge. Jag vet inte exakt hur det gick till, men på något sätt så lyckades folk som följde den här tävlingen hitta ett mystiskt Twitterkonto som började posta häxkoder. Och när man började avkoda häxkoderna så kaboom, nästa ledtråd. Jag säger bara: hey, drink all the booze, hack all the things. That's how we're doing it this year. Men vad är ledtråden? Come to MA4MUU2KTWKNFUNION. We shall await you there. Good luck. 3301. Okej, och nästa ledtråd, den ledde alltså rakt in i anonymiseringsnätverket Tor och till en så kallad .onion-adress inuti Tor som inte existerar i verkligheten på riktiga internet, utan bara existerar i den krypterade kryptosfären i ett parallellt universum i det krypterade Tor. Och där så kunde man, om man loggade in på den här tjänsten som ledtråden ledde till, fick man en ASCII-bild, alltså en bild som var uppritad av tecken bara. Av en cicada, såklart! Varje person som kom så här långt fick en annorlunda ledtråd. Vad som hände sen, det vet man inte riktigt. De som har klarat tävlingen, allihopa är tysta som muren. Det enda man vet är att man kommer så här långt. Very good, you have done well to come this far. Bla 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 bla. .onion, alltså ännu en länk till Tor-nätverk. Sen good luck till 301. Hey, drink all the booze, hack all the things. That's how we're doing it this year. Ja, nu har jag pausat inspelningen och kollat på Uppdrag granskning onsdag den 12, tror jag. Va? Nej. Gud, jag sa den 12, men det var den 11. Åh, vad jag är ute och cyklar. Eller rättare sagt, sitter. Var jag ute och sitter? Nej, rättare sagt inne. Inne och sitter. Okej, var jag rättare sagt inne och sitter och pratar strunt? Ja, så är det. Jag är inne och sitter och pratar strunt och säger att det är den 12, fast det är egentligen den 11 december. Men det intressantaste med programmet, Uppdrag granskning, det var, de gick igenom
När FRA-debatten var som hetast under 2008 fick gamla FRA-chefen Ingo Åkesson en direkt fråga om det var lagligt att genomföra aktiv signalspaning i Sverige. Och då sa han nej, det är olagligt. FRA sysslar inte med aktiv signalspaning. Och sen fick nuvarande, de fick inte tag i chefen men de fick tag i presstalesmannen, samma fråga. Nu, 2013, lyssna här vad han svarade på samma fråga. Anser FRA att ni har lagstöd för aktiv signalspaning, det vill säga hackingattacker mot specifika mål? Jag kan inte uttala mig om specifika verktyg eller metoder. FRAs talesman Fredrik Wallin kunde ge ett lite mindre Bagdad Bob-aktigt svar. Vi får höra vad man kan säga. Men FRA tidigare sagt att FRA inte ägnar sig åt aktiv signalspaning. Mm. Och att man inte ser att man har stöd i lagen. Och varför kan du inte säga det idag? Ja, det får stå för den som har sagt det då. Men det kan inte jag förhålla mig till nu. Ja, den som har sagt det till exempel den mångårige generaldirektören Ingvar Åkesson som slutade så sent som för ett par månader sedan. Ja, men jag är ledsen. Jag kan i alla fall inte bekräfta eller förneka någonting om specifika metoder. Nej, kanske. Specifika metoder. Men det kan jag göra. Jag har en specifik metod som jag kan bekräfta och oförneka. Hey, drink all the booze. Hack all the things. That's how we're doing it this year. Fredrik Bagdad Bob Wallin. Drink all the booze. Hack all the things. Hack all the things. Hack all the things. Drink all the booze. Hack all the things. Got this vodka and this Red Bull. They still give me wings. So we drink all the booze. Hack all the things. Ja, det var verkligen roligare med vin, det där podcastavsnittet. Jag vet inte om det var vinet eller om det var FRA och Uppdrag granskning som lyfte episoden här. Men om någon annan vill göra en lika rolig episod som den här så kan jag rekommendera Cape Heights från, jag vet inte riktigt vad det här är för flagga, jag tror det är Sydafrika. Som i så fall skulle passa bra eftersom Nelson Mandela kom därifrån, som det var stora gratulationer för nu. Och Ubuntu. Ubuntu kom också från Sydafrika om jag minns rätt. Mark Shuttleworth som grundade Ubuntu, som också var den första privatpersonen i rymden.